Om studenterna ska läsa varandras inlämningar, till exempel inför ett seminarium, så funkar det inte speciellt bra med elementtypen uppgift. Utan då är det bättre att du skapar en helt vanlig mapp och i den mappen ställer du in behörigheterna så att alla studenter har behörighet att lägga till sitt arbete. Jag börjar med att göra mappen. En helt vanlig mapp. Och här kan det vara fiffigt att skriva en liten beskrivning, nämligen att studenterna ska klicka på knappen Lägg till för att lämna in arbetet. Mappen ska vara aktiv och jag väljer att spara den. Och nu ska jag hantera mappbehörigheter. Så jag klickar på Hantera mappbehörigheter. Och sen väljer jag att jag vill ha en detaljerad översikt över aktuella behörigheter. Och det här är standardbehörigheterna i It's Learning, att administratör, programansvarig lärare har full behörighet, men student har bara behörigheten att delta och läsa. Vilket alltså betyder att de kan lämna in en inlämningsuppgift i uppgiftselementet, de kan delta i en diskussion, men de kan inte skriva till mappen, det vill säga de kan inte lämna in en fil i en mapp. Och det här behöver jag då åtgärda, så jag går högst upp och för muspekaren över kugghjulet. Och så väljer jag Redigera behörigheter avancerat. Och det är faktiskt inte så avancerat. Och sen tar jag bort den här bocken för att ange att jag inte vill ha standardbehörigheterna. Och så klickar jag OK på varningen. Och så bockar jag i en liten bock här på Skriva för profilen student. Och sparar. Och här uppe står det att behörigheterna har ändrats. Här är det också mycket klokt att begränsa vilka typer av element som kan lämnas in. Så jag klickar på mappens namn för att öppna den. Och så klickar jag på välj de element som ska tillåtas. Ta bort den här bocken så att allt försvinner. Och sen väljer jag att det är anteckning eller fil som mina studenter får lov att lämna in. Och så sparar jag. För att kontrollera så att det här verkligen funkar så tar jag nu och hoppar till kursinfopanelen. Och där tar jag och ändrar min egen vy så att jag ser kursen så som en student kommer att se den. Det står här uppe nu att jag visar kursen som student. Och så öppnar jag mappen Inlämningen för slutseminariet. Och då ser jag att här finns en Lägg till-knapp. Och klickar jag på Lägg till-knappen så finns det bara möjlighet att lägga till de här olika typerna. Exakt så som jag ville ha det.